I ett avsnitt av Pernillas podcast, som hon har tillsammans med Sofia Wistam, förklarar Pernilla att hon är införstådd med att det finns en del som stör sig på att hon syns i så många olika sammanhang. Idag tänker hon därför efter en extra gång innan hon lägger ut inlägg på sina sociala medier. För min del, min stora skräck är att folk ska tycka att jag har hybris på riktigt. För ibland kan jag känna så här att, kan jag verkligen lägga ut att vi sålt ut ännu en arena som vi spelade på igår, säger hon och fortsätter. Jag vill inte att folk ska tycka att, usch, det går inte att följa henne, för hon har ju fått hybris på riktigt. Nästa sommar får Pernilla Wahlgren addera ytterligare en merit till sin långa lista. Hon blir nämligen ny programledare för Allsång på Skansen, en roll hon tar över efter Sanna Nilsen som lett programmet i 7 säsonger. När beskedet kom var det många som blev glada och peppade över att få se Pernilla på Solidenscenen 2023. Men det fanns också de som istället störde sig på beslutet. Det kommer alltid finnas hatare som tycker att jag är överallt, eller att jag inte är ett dugg rolig, eller att familjen Wahlgren syns överallt. Jag förstår att jag är mer liksom, ja, men det finns saker att störa sig på med mig, är ju för att jag också har en reality show där jag också vågar visa mina dåliga sidor, säger hon i podden, Wahlgren Wistam. Hon förklarar att en del kanske anser henne vara för oseriös för att leda Allsång på Skansen. Men Pernilla säger då att hon, precis som alla andra, har många olika sidor. Jag vill säga till dem som är oroliga och tror att, herregud, den här flams och tramsiga människan i Wahlgrens värld, har allting att, jag är på ett sätt privat, men när jag går upp på scenen så är det ju inte så att jag är helt utflippad. Jag har ju en professionell sida också. Thank you.